Eva Sundberg heter jag, jobbar på Livsmedelsverket som projektledare för ett kompetenscentra som arbetar med offentliga måltider. Lars Ekström heter jag, måltidschef i Strängnäs kommun. Jag såg att ni var en jättestor grupp som pratade offentlig mat här förut under Gastronomiskt forum i Nyköping. Hade ni ett bra samtal? Ja, jättebra samtal med många kreativa nya idéer, tankar, infallsvinklar. Och vad fick du för nya kreativa infallsvinklar? Ja, framförallt att vi måste se måltiden i ett större perspektiv. Sluta skruva på tallriken så mycket utan tänka att maten är bara 20% kanske av måltidsupplevelsen. Och tänka måltidsupplevelse istället på offentlig mat. Okej, alltså då kommer vi till det att börja titta på eleven som gäst i en restaurangmiljö. Är det så? Men också att se skolmåltiden som en del utav hela skoldagen, alltså som ett pedagogiskt verktyg att använda skolmåltiden i skolan. Och inte att det bara är någonting som man ska liksom, ja, svisha bort, utan man integrerar det i skolan. För mig låter det som att nu äntligen behöver vi uppgradera den offentliga insats som vi gör som kollektiv genom att betala den gemensamt betala måltiden, uppgradera det till det värde som det ska ha i barnets liv. Det är lite pinsamt att vi har nyttjat den offentliga måltiden så dåligt som vi har gjort. När Danmark till exempel använder som exempel att den offentliga måltiden var så dålig som vi inte skulle ha fri skollunch. Det använder man i Köpenhamn bland annat. Stor debatt om. Alltså man använder det som ett argument för att inte införa offentlig måltid? Ja, så var det i Köpenhamn. Ja, och det känns ju lite, alltså vi lägger ju miljarder på de offentliga måltiderna och så tar vi inte tillvara på dem på ett bra sätt. För så är det faktiskt. Och det här är ett guldägg som bara ligger där och som vi behöver ta tillvara på ett mycket bättre sätt. Och då handlar det om att vi måste börja samverka mer ute i landet mellan pedagoger och måltidsorganisationer och mellan vård och kök och på äldreboenden och så. Alltså, samverka mellan olika aktörer, det är alltså de måltidsenheten och de som har pedagogerna och... Ja, och det kan vara till exempel äldreomsorgschefer och måltidschefer som måste liksom prata ihop sig. Hur gör vi på bästa sätt för att våra gamlingar ska må bra och få i sig den mat som de behöver för att må väl? Va? Vi behöver ha mer samtal mellan olika professioner där ute så att vi inte har de här stuprören i våra organisationer. Men då måste du bli alltså en nätverkare nu då? Det är inget jag måste bli, jag jobbar så redan idag. Och jag tänker det är viktigt också att kocken ser värdinnan på äldreboendet eller omvårdnadspersonalen som sin förlängda arm. Och tvärtom, den här kommunikationen måste finnas, man måste ha ett ansikte. Man måste veta att det är Eva liksom som har gjort maten när man står och serverar den. För då kan jag ringa Eva och säga det var inte riktigt bra det här eller superbra det här. Och får man den samtalet så utvecklas man. Har det offentliga måltidsverksamheten, det låter bara det offentliga måltidsverksamhet låter, ja, det vissnar i mun när jag säger det. Alltså, vi får hitta något annat att säga. Men maten till barn och gamla, är det så att vi har något att lära från restaurangbranschen i den offentliga verksamheten? Ja, det finns massor att lära. Alltså, de är skitduktiga där ute i köken på att laga god mat. De är jätteduktiga på logistik och planering. Så att, och det tror jag att den privata restaurangbranschen har mycket att lära där. Och vice versa. Så är det. Vi behöver blanda de här världarna mycket mer än vad vi gör idag. Att det är naturligt att gå som kock från ett offentligt kök till ett privat kök. Och, alltså, beroende på var man är i livet så kan det ju passa bättre eller sämre att jobba i den privata restaurangbranschen. För det är ju bättre arbetstider och så vidare då, som gör att det kan passa bättre som småbarnsförälder till exempel att jobba i ett offentligt kök. Och det... Jag tänker så här då. Eva jobbar ju på ett nationellt kompetensutveckling för Livsmedelsverket. När kan hon använda Eskilstuna som det goda exemplet? Är det den så eller har vi en bit att gå? Eskilstuna kan de säkert gärna använda Strängnäs däremot så tror jag vi kan använda. Vi har väl lite kontakt med vad jag från och med idag då. Faktiskt, vi har aldrig träffat så förut. Sen pratar jag gärna om det vi gör istället för det vi ska göra. Och det är kanske där man måste begränsa sig då. Att tänka att vara ett gott exempel när det väl har hänt. Och inte bara en god idé. Men Strängnäs...
har en aktiv agenda när det gäller skolmaten? Absolut. All offentlig mat har en aktiv agenda. Vi jobbar stenhårt med det. Och som jag säger, nätverkandet är jätteviktigt. Det var mitt första år, tror jag, egentligen gick ut på att tränga mig in på utbildningskontoret, prata med skolchefer, äldreomsorgschefer, tränga mig in överallt. Och även armbågas in när man inte är välkommen eller ingen har tänkt på att man borde vara med. Och ställa frågan, varför fick inte jag vara med? Kunde inte det vara bra? Det är spännande. Eva, du har ju det här helikopterperspektivet nu. Rör det sig, tycker du? Är du optimistisk? Alltså det är ju guld att få vara med här idag och höra om hur Strängnäs jobbar. Då känner jag direkt, men, och ett klockrent exempel på, ett gott exempel som vi har en skyldighet på nationell nivå att lyfta fram och sprida. För det är ju det som kan bidra så mycket till en positiv utveckling, att vi lyfter fram de här goda exemplen som finns. Och det finns ju många sådana. Ja, det är guld. Det får bli slutord. Det är guld, och det är guld med att vi nu jobbar offensivt med den offentliga måltiden och får unga och gamla få äta riktigt bra mat. Tack snälla för att ni är här och på Gastronomiskt Forum. Tack själv. Ja, tack för att vi är välkomna.